Biskop Peder Winstrup låg bakom grundandet av Lunds universitet på 1600-talet. Hans mumifierade kropp har det senaste året undersökts noggrant av forskare. Men idag fick han komma tillbaka till Lunds domkyrka. Hans viloplats blir i det norra tornet av kyrkan, men ingen vågar lova att det verkligen blir den sista vilan. En god gissning här är att dina barnbarns forskningsgeneration kanske är nästa generation som träffar honom. För han är ju ett fullständigt unikt medicinhistoriskt arkiv för studiet av 1600-talets hälsa- och levnadsvillkor.